Det har blivit dags att rengöra det här handfatets avloppsventil. Den där. Och det behöver man göra med jämna mellanrum. Lite mer oftare om man har till exempel en tonårsdotter. Man märker när det är dags antingen genom att det ser renkorkat ut här nere, vilket det gör här. Alternativt att vattnet inte rinner ner med någon reda. Det gör det inte heller här. Eller att det börjar lukta skunk. För att ta loss den här avloppsventilen så behöver man en insektsnyckel. Och det är lajbans det här. Och det är tvålrester, olika krämer och preparat, hårstrån, allt möjligt fastnar här. Och man tänker ju gärna att nej usch, så ser det inte ut i mitt hem. Men tyvärr, det gör det. Väldigt oangenämt det här. Men det är bara att pudda. Det är liksom dirty work. I alla fall så ska jag även ta loss vattenlåset. För det är nämligen också fullt med gegga om det ser ut så som det gör i avloppsventilen. Jag har ställt en liten balja under för att fånga upp spillvatten. Det sitter även packningar på de här rördelarna. Ett litet tips är att låt dem sitta kvar så man inte gör av med dem. Eller missar att sätta på dem. Här finns också packning. Och där. Nu ska alla de här delarna rengöras. Och det gör jag i badkaret. Geggan som sitter där då i röret som går till avloppet. Det tar jag bara och rensar bort. Och var nu med på att det kommer alltså lukta avlopp ut ur det här röret eftersom vi har tagit bort vattenlåset. Och det värsta kan man avhjälpa genom att bara trycka in en bit papper så. Och till sist så tar vi den här. Det är så äckligt. Jag ska också torka rent i själva handfatet. Jag tänker också göra rent i det långa röret. Då använder jag sån här rens.
Och var nu med här när man tar ut en sån här så att man håller med händerna för och täcker den här viskan, för annars fall så blir man väldigt prickig i ansiktet. Det är nice det här. Fy. Det var en hel del. Fy fan. Okej, då sätter vi tillbaka delarna igen. Se till att packningen är där. Och den ska då gå in i den här delen. Den är liksom konformad, packningen. Och sen klämmer man fast den. Kontrollera packningen. Och det här ska man kunna göra med bara händerna. Man behöver inga verktyg till det här, mer än den där insektsnyckeln. Packningen där sitter som den ska. Och så upp med den mot handfatet. Och därefter är det den här då, silen, som ska spänna fast underdelen mot handfatet. Och hör man det ljudet, då vet man att det är bra tjong i avrinningen. Det är bara kvar att städa upp, sen är allting klart. Eftersom jag inte vill ha ner det här i avloppet igen så hotar jag ut det på skräphögen.